Här ser det ut. Det beror på vilken matte du läser. Så 3308, 3406, 4209, 4212. Använd formeln. Ska nu skriva det. V är lika med stort V multiplicerar med H, dividerar med 3. Jag hoppas att ni förstår det här. Det är pyramid eller kon. Är det? Mm. Så ska vi beräkna V. I A då, vi skulle beräkna V. När B är 75, jag skriver det nu, 75. Och H är 5, dividerat med 3. Så V, 75 dividerat med 3 är 25. Den här. Den där är 25. Multiplicerar med 5. 25 multiplicerar med 5 är, vad blir det? 125. Volymenheter skriver man när det inte angiven vilken enhet vi ska använda. Just nu är det ingenting, så vi skriver volymenheter. VE skriver man då. Vi tittar på B. Jag beräknar H, står det här. Om V är 84 så har vi 84 som är V. Är lika med B som är 28. 28 multiplicerar med H dividerat med 3. Vi vill bli av med 28 och 3. Så vi kan börja med 3. Så har vi 84 gånger 3. Så har vi 84 multiplicerar med 3. Kan vi skriva där. Så 12. 24, 25. 252. Är lika med 28 H. Dividerar vi båda led med 28. Så H blir det. Ja, om vi kan förkorta det med 2. Så har vi 1, 2, 126. Dividerar med 14. Om vi förkortar fortfarande med 2. Så har vi H. 63. Dividerar med 7. Så det måste vara H är 63. Det måste vara 9. 9. Jag skriver 9 längd enheter. L-E blir det.